det händer ju någonting nu liksom. Vi har det så bra och ändå mår vi inte bra. För om man ser hur samhället är idag, vilket jag tycker vi bor i ett fantastiskt samhälle, men mycket går ut på att prestera. Och det här med rörelse behöver inte göra det också. Jag menar, så nu de sista söndagarna så har vi varit ute, jag och mina två äldsta, bara opretentiöst på med kläderna, går ut i bergen och springer runt och leker och klättrar och blir blöta. Inga konstigheter, men jag ser att det är så himla roligt. Det är liksom veckans bästa tid för oss nästan. Det är som att vi idag blir på något sätt sämre och sämre tränade, och alla tävlingar som är, de blir mer och mer extrema. Det blir så märkligt allting. Och om man är bara driven av att tävla så kommer du snart att sluta. Det blir för enhanda, för liksom endimensionellt. Signe då, min äldsta, hon gillar ju att måla. Och då tänker jag ju, ja men det här går ju att förena. Om hon är lite låg någon dag och lite omotiverad, så säger man, Signe, gå ut och spring nu. Och så kan jag ju ge henne en liten en uppgift. Ja, men försök springa över 3 höjder. Då får hon ju själv tänka ut, vad är de där höjderna någonstans? Och så blir det lite kreativt. Och så kan jag säga till henne, ja men se om du kan se 3 fåglar också. Och sen när du kommer hem så målar du av en fågel från huvudet på ett papper. Då blir det som en helhet. Alltså det är ju sån fart, uppkoppling, vilket är härligt, men det gör ju också någonting med oss som människor. Och hitta den här balansen här i, det är ju många som brottas med det, och det är inte helt lätt. Jag har inget svar på det, jag vet bara att vi har det bättre när vi är i Jämtland. Och få bara springa ut från grusvägen som ofta är ganska röjd där vi bor, och så ta sig ut på de här hyggorna och bara pulsa fram i snön, det är ju så enkelt och så himla roligt. Och även att göra det med barnen, för det blir väldigt lekfullt. En sensommarkväll på en myr i Jämtland. Den här trötta solen mot ryggen. Vi fotograferar inte detta, utan det här ska vara i din näthinna. Alltså de där lukterna som är det där då, det minns hon tack vare att hon bara är där. Det är klart det är härligt att tävla, men det finns ju någonting som är så mycket mer. Det är lite det jag vill visa barnen. Sen om de väljer att tävla när de är stora, det får de gärna göra. Men det är inte det som är det viktigaste. Rörelseglädjen är det absolut viktigaste.